Hallå och välkommen tillbaka till min kanal. Jag har fått mycket positiv uppmärksamhet angående mitt hår och hur jag fixar det med min lilla så här flärp, lilla flärpen upp så, och sen lite lockigt och sen lite fluff. Så jag tänkte att varför inte visa för er hur jag fixar det så? Skitbra! Så då känner jag att vi kör igång! Okej, okay, det du behöver för att göra det här magnifika håret som jag nu ska göra, det är en vanlig borste eller en tangle teaser eller både och om du vill ha det. Och sen måste vi ha lite värmeskydd. Och det här kommer från L'Oreal och den heter Techni Art Construction och den är svinbra. Sen så behöver vi ju såklart ha en plattång slash locktång. Jag har ju en, tror det är Melissa Eye Curl, jag är inte säker. Plattång här i mitten och sen är det på sidan så kan man liksom bara tjuff, så blir det, det blir som en locktång. Och sen så avslutar man ju såklart med hårspray. Och sen måste du ha en hårsnål också. Nu kör vi. Jag färgar mitt hår här om dagen. Det blir bra. Only the roots. Jag har fått en del frågor om mitt hår också och det är så att jag har färgat mitt hår själv hela tiden. Jag har varit hos frisören en enda gång i hela mitt liv. Så jag klipper och färgar mig själv. Det kanske är dumt, men det kanske hade varit snyggare om man hade gjort det hos frisören. Men jag vet inte, jag vågar inte helt. Ser ut som ett helt slickad. Hello, hello. Okej. Okay. Nu så ska vi ta denna och spraya lite i håret. Alltså jag brukar ta en del. För det luktar så gott. Jag känner att ju mer man tar, ju bättre skydd är det. Men så är det kanske inte. Och sen borsta in så det fördelas i håret. It smells good. Alltså jag brukar typ spraya och borsta igenom på den ena sidan. Och sen väntar jag med den andra. För jag brukar göra så här. Så tar jag och gör så. Och jag vet att det är många som fördelar håret ovansidan, men jag skiter i det för jag har alltid gjort så här. Jag vet inte varför, men jag tycker det blir bra. Jag tar det på den sidan, så har jag liksom delat så istället för flera sektioner, för att jag vet inte, jag orkar inte. Sen gör vi en liten krull. Tada. Nej. Och sen snurrar vi, slänger bak. Alltså jag tar bara lite huller om buller. Det funkar skitbra. Så. Swirl, swirl, swirl. Aha. Så, slänger bak. Det är väldigt lätt det här. Det är liksom, alla kan väl krulla hår, eller? Håret krullat och snurrat och allt vad det är. Sen så tar vi en borste och sen borstar vi ut. Vi borstar. Så att det blir mer flowy, you know? Snyggt, snyggt. Nu ska jag då ta den lilla flärpen. Delar vi upp håret så. Hårsnodd. Och sen och sen så gör vi like this. Vi tar borsten, tuperar lite så. Hårspray. Upprep på andra sidan. Och sen börjar det här. Måste vi dra ner. Pull, pull, pull. Sen drar vi lite så. Och så tar vi där. Så, det var allt. Lätt, eller hur? Det jobbigaste är ju att krulla håret, för det tar ju så lång tid. Men annars är det bara att fläppa upp den här, spraya lite hit och lite dit, och sen är det klart. Men tack så jättemycket för att ni tittade, och sen syns vi igen på tisdag. Hej då!